Fan coolare. Jaha. Ska vi röka? Ja visst. Ej, håll tänder. Det behövs inte. Ja. Visste ni att rökning är dålig kondition? Stick! Vad fan! Visste ni att rökning är dålig hälsa och är dålig för miljön också? Sa vi inte till att sticka? Kom, vi tar dem! Vi kommer! Skit i han! Vi borde dissa tobak! Ja, vi måste verkligen dissa tobak. Ja. Oh shit, det brinner! Oh, stick!